5 av 5 för en bra tolkning Classic av ordet. Classic Philip. Philip! Varför sköt ni på mig för? Här. Jag bara, ja, det var inte Frank. Filma crack. Ställ dig vid bensinmack, eller vid pumpen här och säg fill me up. Fill me up. Spara klipp. Vänta, vi måste lämna lite mer utrymme så att det inte låter, att man inte hör när Frank säger det liksom. Vänta, jag kommer ut hörnet här och så säger du det då. Kom Frank, ja. Vi kommer här. Mm. Vi går samtidigt så här. Ja, så säger vi så här. Ja, så säger vi så här. Phil, vart är du? Så säger vi. Så. Phil, vart är du? Vart är du? Ja, vad fan står du där för? Fill me up. Fem av fem. Bara klick.